Fyra måste vi ha. Hur känns det nu? Hur känns det? Bra. Vi måste lite stressigt. Vi måste hitta en plywoodskiva. Ja, samma här. Väldigt stressigt nu på slutet innan det börjar. Eller nu. Men jag vet inte. Gå ut och kolla om ni hittar någon. Ja. Eller så får vi ju kolla. Och vad händer här inne, Simon? Kladdhörna. Helvete vad god det är. Är det varmt? Ja. Vad har du för material då? Ja, massa färg och penslar och glitter och... Ja, fint. Vem var det som kom på idén? Kul, ja. Lycka till. Hur många tror du kommer ikväll? Ja. Vad hoppas du på? Vad är du nöjd med? 20. 20? Mm. Ja. Lycka till. Ja. Hur många tror du kommer, Tilda? 147. Varför just 147? För att det är 1% av kommunens befolkning. 2, 3. Hur känns det här, Mohammed, då? Vad är du mest nöjd med ikväll? Ingen aning. Vad tror du kommer bli bäst? Allting. Hoppas. Vad tror du om svetsningen? Det kommer bli bra. Ja. Vad tror du att det blir för något av bilen? Massa kärleksbil. Ja. En kärleksbil? Men sen blir det ju vanligt. Hur känns det? Bra. Hur många hoppas du kommer? Jag vet inte. 20. Hur många kommer komma till Guldspångsveckan 14-20 november? Jag vet inte. Vad hoppas du på då? Om man gör en större fest av det här? 200 pers, är det möjligt att få? Ja, det vet jag inte. 100? Kanske 50. 50? Ja. Hur känner du, Maria, du som har tillsammans med mig bossat här idag? Ja, men det känns bra. Jätteduktiga. De gör något helt annat än den andra gruppen. Mm. Det är kul. Ja, men det är gött. Ja, men lycka till.